Hej och varmt välkomna till Guldstudion som idag har Maria Pietilä-Holmner som gäst. Ambassadör för medaljlotteriet vars överskott ju går direkt till idrotten. Maria, vad betyder det egentligen? Men det betyder otroligt mycket att det finns pengar och resurser för många unga att kanske komma närmare den drömmen som de har. Vi har ju även flera längdskidåkare, kända sådana som ambassadör för medaljlotteriet, bland annat Johan Ulsson, Charlotte Kalla. Ja, lite skidor som skidor kan man ju kanske tro ibland, men så såg det ut när du bad din landslagskollega på längdsidan då, Anna Hagom, lite råd. Ja. Och Anna Haag svarade på Instagram. Alltså, du ser riktigt jäkla snabb ut. Mjuka knän och tryck nå djävulst i kurvorna. Och sen är det djup och bra fartställning, fast den biten tror jag du kan bättre än jag. Ja, det var väl det enda. Men jag fick ju mycket feedback där på min klädsel. Tydligen helt fel längdklädsel. Okay. Men man måste ju börja någonstans. Var det lite för bilsigt eller? Ja, inte riktigt så snabbt fartigt. Nej. Men ja. Ja, men snabbt ska du ju när du åker ner, så tänker ja, jag. Ja, men precis. Har ni snackat vidare om det här? Ja, men nu är det faktiskt så att min kille ska ju då åka Vasaloppet, så nu kommer det bli väldigt mycket längd, tror jag. Så att jag vet att både Anna och Emil har sagt att det ska komma lite tips, så jag tror att jag ska åka med på ett hörn där lite. Jaha, vad roligt. Mer om din ordinarie karriär som alpinåkare om en liten stund, men först en liten tillbakablick, för det var nämligen så att du, Maria, var och delade ut både guld och pengar till lyckliga vinnare tidigare i veckan. Ja, jag står här med 3 stycken vinnare och en ambassadör. Och alldeles strax ska ni få reda på vem som har vunnit 50 000, 100 000 eller 1 kilo guld. Jag säger välkommen till Bodil, Stefan och Kristina. Jag börjar med dig, Bodil. Nervöst? Ja, mycket. Hur går tankarna så här inför? Ja, säg det. Mycket tomt i huvudet just nu. Jag själv har aldrig fått ett sånt här samtal, så jag undrar lite grann, hur känns det när någon ringer från medaljlotteriet och berättar du är en av våra 3 högsta vinnare, vad tänker man då? Förvånansvärt lugn, faktiskt. Kristina, hur reagerade du när du fick samtalet om att du är en av de 3 vinnarna? Jag blev glad. Jag blev nog lite förvånad. Kan det vara på sanning det här verkligen? Men det var det ju. Hur reagerade du när du fick samtalet? Hur jag reagerade? Ja, jag varit jätteglad. Jag varit hemkörd från jobbet, för jag kunde inte jobba. Blev du så nervös? Det var ingenting att ha, så här på jobbet. Då. Så chefen tog över och jag fick fara hem. Hur hade du reagerat om någon hade ringt och sagt grattis, du är en av våra 3 högsta vinnare, 1 kilo guld väntar potentiellt i andra änden? Ja, men jag hade nog också tänkt att det kanske var bluff i början, men ja, lite blandning, bluff och nervositet. Men jag är såklart glad när man vet att man har vunnit. Ja, jag ska inte hålla er på sträckbänken så mycket längre. Jag tycker vi bara går direkt in på det som vi är här att göra. Vi ska ta reda på vem som har vunnit 50, 100 eller 1 kilo guld. Och Maria, jag lämnar över ansvaret till dig. Jag släpper det här. Okej, då är det min tur att ta över. Ta och skicka det sms så att vi får veta vem som har vunnit vad. Är ni redo? Ja. Okej. Kristina, kom! Du är det första, du kommer få den finaste valören helt enkelt, Maria Hänger. Börjar vi med en liten försmak då? Jo. Ja. Och jag säger grattis. Tack, grattis. Känns det bra? Ja. Grattis, sådär ja. Tack så jättemycket. 1 kilo guld. Det var det du tänkte när du vaknade i morse, va? Nej, jag trodde nog inte på det riktigt. Vad ska du göra nu? Ja, växthus kanske. Åka till England tror jag till hösten. Jag vet inte riktigt mer. Hur kommer du kunna varva? Hur landar man ner i det här? Går det? Ja, det går inte bra. Kommer det bli ganska trevlig hemresa? Omkring lite så. Det kommer bli en trevlig hemresa i alla fall. Ja.
Ja, 15 maj var alltså den vinnande födelsedagen den här gången. En riktig vårfest kan man tänka för den som får fira då ganska snart också. Det är alltså med födelsedagen som man vinner i medaljlotteriet. Och vill du veta mer om dina chanser och mer om medaljlotteriet generellt, så gå in på hemsidan och ta en titt. Maria, hur var det att få dela ut guldet och pengarna den här gången? Ja, men det var ju fantastiskt. Sen var det mycket, det var ganska mycket nervositet. Men de var härliga och mycket glädje. Det är härligt att få sprida lite glädje. Ja, absolut. Men du, jag tänkte, nu fokuserar vi på dig. Nu är ju säsongen slut för din del. Mm. Du har till och med hunnit med lite semester. Mm. Men om du tittar tillbaka, vad var höjdpunkten? Ja, men det var absolut min vinst i Åre innan jul. Mm. Att få vinna en världscup på hemmaplan, det är liksom svårt att beskriva. Mycket känslor och det var väldigt härligt. Det är absolut höjdpunkten. Alltså, din pojkvän Hans Olsson, han vet ju exakt vad ditt jobb går ut på. Han var ju fram tills alldeles nyss, ska vi säga, alpin skidåkare och landslagsåkare själv. Också ett stort fan. Vi tittar. Jag var inte direkt, det är rätt. Ja! Ja! Ja, vilken... Och det här var alltså segern som du pratade om. Ja, precis. Ja, han säger att han är sjukt nervös. Och, ja. Men det känns tryggt att ha honom. Att han tror på mig i alla fall. Och det är så där det kan se ut när man inte då kan vara på plats och heja som du inte har hans kunder. Mm. Ni har ju haft ett långdistansförhållande. Bott på olika ställen och varit liksom upptagna med respektive karriär. Så hur har ni fått det att fungera? Ja, vi brukar väl säga att vi blir inte less på varandra i alla fall. Ibland kan det gå kanske 2 månader mellan att man ses. Men samtidigt så han håller på med det han vill och jag med det jag vill. Så det funkar bra ändå. Och när man väl ses så får man ju väldigt kvalitetstid. Ja, men nu har alltså Hans beslutat sig för att sluta. Och hur de funderingarna gick har han ju faktiskt varit så generös att han har gett en liten inblick i. I'm actually retiring. How do I feel about that? Well, I've come to a point in my life where it's time to... Oh, come on! Are you giving up already? You had so much more in you. Whatever you do, don't listen to him. This is a good call. You had a fantastic career, and don't forget, it's so much more to life than just ski racing. Well, I gotta say, I feel really positive about my decision. Yeah, right. You barely finished school, and your grades are more or less useless. Well... Don't forget about all the good stuff and all the experience you picked up during your 10 years on the World Cup. Don't forget about your family and friend. Oh, yeah. Of course, I need to thank my mom and dad, my brother and my beloved girlfriend Maria. Ja, jag kan säga att det inte en sekund tråkigt med den här killen i alla fall. Vilken röst var du? Var du någon av de här två? Nej, jag var ju... Jag filmade det hela. Aha, okay. Ja, men jag tänkte mer när ni samtalade. För han, har ni liksom pratat mycket för att komma fram till det här? Jag har nog försökt att han ska få tiden att komma till beslutet själv i alla fall. Och försökt bara stötta i vad han än har beslutat sig för. Vad väcker du för tankar i dig angående din fortsättning? Nej, men såklart. Alltså, jag blir otroligt glad när han tar ett sånt beslut som han är väldigt nöjd med. Och ja, men har fått jobb och är väldigt positiv. Och det blir väl ändå att jag känner att framtiden är väldigt ljus. Alltså, jag kommer ju också komma dit en dag. Men samtidigt känns det ganska skönt. Som vi säger nu, nu satsar vi allt på mig. Så nu är det liksom all in på min skidåkning. Så nej, jag tycker det känns bra. Mm. Ja. Tänker du någonsin så här, ser du något slags mål, alltså något slutmål? Eller hur planerar du framöver? Nej, men jag har ju alltid, sen jag var liten tjej, drömt att ta en OS-medalj. Och då är det nästa chans för 2018, så det är väl mitt stora mål just nu. Dock så har det ju varit lite tuffare den här säsongen. Mm. Och du har berättat om att du också här kände ett utmattningssymptom. Alltså du kände ett utmattningssymptom. Mm. Hur känns det nu, får man börja fråga? Ja, men jag har faktiskt... Jag tror att jag kan säga första gången på 12 år bara tagit ett litet break. Jag har inte åkt skidor på närmare en månad. Jag åkte på semester i 2 veckor, också mycket för att han skulle kunna få ta sitt beslut, att vi kanske skulle få umgås första gången på väldigt länge. Jo, men det känns bättre. Men jag tror också att det är bra med lite distans till det hela. Man får tänka lite och kanske hitta den här motivationen och energin igen, som är väldigt viktig. Kunde du lösa det själv genom att bara veta ungefär hur du skulle hantera det här, eller fick du ta lite hjälp också?
Nej, men jag har mycket bra människor runt omkring mig. Och jag ser väl inte riktigt att jag har en lösning på det hela än, utan det är nog en process som kommer fortgå. Mm. Hur tänker du att du bäst ska göra för att ta dig vidare och hitta den där energin igen då? Nej, men ibland tror jag att, alltså jag älskar att träna och jag vet att jag mår väldigt bra av att träna. Men samtidigt måste man kanske hitta balansen. Sen är jag otroligt duktig på att tänka på andra också, att andra ska ha det bra. Och jag kanske lämnar mig själv lite där bakom. Så mina tränare säger att du måste bli lite mer ego. För mig är ego kanske någonting som klingar lite negativt. Men i alla fall se till att jag har det bra och att min energi räcker till det väsentliga. Det senaste året när Hans har drabbats och haft mycket skador så blir också det en sak som kanske tar lite min energi. När någon, det vet man själv, om någon i ens närhet inte mår bra så blir det ju, påverkas man ju. Även fast man kanske inte vill. Så nu vet jag att han har tagit ett beslut som han är nöjd med. Han går bara runt och ler hela tiden nu och det smittar ju av sig positivt på mig. Så jag tror att det kommer bli väldigt bra. När du så småningom summerar sen, vad skulle du säga, vilka eller vem har betytt mest för dig i din karriär? Oj, vad svårt. Det är nog så många som har betytt. Och man har ju liksom under olika perioder av livet och i den här karriären gått igenom olika saker. Ja, men det är alltid från åkare, tränare, men man kommer alltid tillbaka till familjen. Och de vännerna som betyder mycket för en. De finns ju där i vått och torrt. Och även så här, utanför skidåkningen, det är en sån otrolig del. Man blir ju lätt lite nördig och hamnar i den här lilla bubblan med skidåkning. Så bara få kliva ut och de som kan kommer med annan energi. De betyder nog väldigt mycket. Sen har du också haft en ganska speciell relation till Anja. Alltså hur, när du ser tillbaka på den nu, vad tror du att den betyder? Ja, men den har betytt otroligt mycket. Hon har ju alltid funnits där i min skidåkningskarriär. Träffade henne som väldigt ung. Och ja, men jag har ju sett upp till henne. Hon har varit ett väldigt stöd och liksom kanske... Man har kunnat bolla saker, hon har delat med sig av sin erfarenhet och varit som någon typ av andra stora syster. Så det har varit väldigt, väldigt bra för mig. Mm. Hon kanske kunde stötta dig och vara lite mer ego också, eller? Ja, men hon ger väldigt bra tips. Och sen är vi kanske väldigt olika som personer så, men det är många saker som hon är duktig på som jag behöver lära mig. Så hon är verkligen en person som jag lyssnar på. Och då menar du inte bara i backen, eller? Nej, absolut inte. Backen och som person. Men till exempel? Nej, men hon är kanske duktig på att veta vad som är bäst för henne. På ett positivt sätt. Och kanske ta för sig mer. Och där är jag nog den som kanske inte tycker om att stå i centrum. Och kanske tänker att ja, men du kan gärna få gå för det här. Mm. Så där skulle jag nog kunna lära mig mycket. Mm. Mm. Du har lite att fundera på till absolut. Kommande säsonger. Vad spännande. Ja. Ingmar Stenmark, hur ofta skulle du säga att hans namn dyker upp när man åker runt i alpina sammanhang? Väldigt ofta skulle jag säga. Jag tror Sverige och alpint förknippas framförallt med honom. Och det är vi väldigt stolta över. Nu har jag dessutom gått och vunnit Let's Dance. Mm. Och på tal om det så tror han att det kunde vara en karriär även för dig. Ja, det vore något. När Maria P.H.s slalomkarriär är över, tycker du att hon borde ställa upp i Let's Dance då? Ja, absolut. Varför det? Jag trodde att det skulle passa henne bra. Vilken dans tror du hon skulle klara av bäst? Jag tror hon skulle klara jive bäst. Varför det? För att det svänger lite. Ja, lite ord på vägen från Ingmar Stenmark. Han är ju härlig och imponerande att gå och vinna det där. Har du någon danstalang? Nej, men jag... Jag körde lite ballett och så, men jag fick ju vara sjögräs då på dansuppvisningarna. Skulle du ställa upp Let's Dance om du fick fråga? Absolut. Ja. Det vore en dröm att få med på det. Spännande, det kanske vi får se framöver. Tack så mycket för att du kom hit idag, tack. Maria. Och tack till er som tittade.